Det här är Torbjörn Fälldin och han har det svettigt nu. Som nybliven statsminister sitter han med en kokhet fråga i knät. Kärnkraften. Under några stormiga år på 70-talet så fällde energipolitiken regeringar, krossade allianser och ritade om den politiska kartan. Och frågan följer oss i allra högsta grad än idag. Det här programmet handlar om en av svensk politiks mest omstridda frågor, energipolitiken. Energipolitik kanske inte låter så spännande. Men valet av vilka energikällor vi ska ha i vårt samhälle har under lång tid skapat konflikt. Olika energikällor har olika fördelar och nackdelar. De påverkar samhället och miljön på olika sätt. Och här bråkar politikerna om vilken mix av energikällor som är bäst och vad bäst innebär. Vi börjar med att ta oss tillbaka till tidigt 1900-tal. En tidig satsning på elektricitet förvandlar Sverige till en framgångsrik industristat. Våra skogar och forsar är en till synes oändlig resurs att krama tillväxt ur. Nästan allt är toppen. Men under 1960-talet händer det något. För nu börjar allt fler att tänka på naturen och miljön som något som behöver skyddas och räddas. Att det kanske inte bara finns fördelar med att utvinna energi från naturen. Det kanske också finns nackdelar. Människor börjar att protestera mot att hela bygder och landskap offras för att ge plats åt nya vattenkraftverk. Och det forsande vattnet vi ser här, det kommer att ställa konflikten på sin spets i striden om Vindelälven. Den planerade utbyggnaden av vattenkraft i älven leder till högljudda protester och folklig mobilisering. Följande rader från Evert Taubes Änglamark handlar om just bevarandet av Vindelälven. Låt sista älven som brusar i vår natur brusa allt jämt mellan fjällar och gran och fur. Striden om Vindelälven blir dramatisk och splittrar flera av de politiska partierna. Men protesterna ger effekt. Utbyggnaden stoppas och Vindelälven får brusa vidare. Vad hade hänt om det nu hade blivit en utbyggnad? Det här har väl ändå blivit min mörkaste dag. Ja, och då menar han inte som att lamporna slocknar på grund av elbrist, utan som en metafor. Men om folket nu inte vill ha vattenkraft, som länge stått för en majoritet av Sveriges energiförsörjning, var ska vi då få strömmen ifrån? Utöver vattenkraft är Sverige vid den här tiden också beroende av importerad olja. Ett beroende som senare, 1973, skulle ställas på sin spets i och med den internationella oljekrisen. Lösningen på det här problemet stavas nu kärnkraft. Den ses av många som energiformen med minst nackdelar. Under 1960-talet är samtliga partier ena i sin atomoptimism och för en utbyggnad. Det här är framtidens energikälla. Jag är övertygad om att med dagens teknik så kan man med största trygghet förlägga ett atomkraftverk in i Stockholm. Optimismen är så grundmurad att inte ens kärnavfallets halveringstid på 100 000 år är avskräckande. Vi kan ju alltid dumpa avfallet i havet. En annan idé har varit att med en atombomb spränga ett djupt hål i jorden och där skicka ner avfallet. Men i skarven till 1970-talet händer det något. Inom den växande ekologiska miljörörelsen börjar många att se saker på ett annat sätt. Nu ses den befintliga vattenkraften, vars utbyggnad som nyss uppfattades som miljöförstörande, som en ekologisk och naturlig energi. Och kärnkraften, som varit lösningen, börjar ses som onaturlig och som ett miljöproblem. Det här motståndet skapar nya allianser i svensk politik. Centerpartiet och Vänsterpartiet kommunisterna tycker olika i nästan alla frågor. Men nu förenas de i motståndet mot kärnkraften, som blir allt vanligare. Vi måste ta hand om avfallet. Det är fruktansvärda saker. Fullständigt enorm produktion utav radioaktiva gifter. Med kärnkraftsfrågan har nu energipolitiken på allvar gjort sin entré i riksdagen. Och den kommer att få stora konsekvenser, inte minst i valet 1976. Här får kärnkraftsvännen, socialdemokraten och statsministern Olof Palme det hett om öronen. Anser du att du ger människorna ett bättre samhälle när du ger dem ett kärnkraftssamhälle? Och det här valet slutar också på ett annorlunda sätt. Ett sätt det inte gjort på över 4 decennier. Det är därför man har kommit hit. Man har velat se 44 års socialdemokratiskt styre i Sverige ta slut.
Olof Palme har alltså just förlorat regeringsmakten och många menar att det var just stödet till kärnkraften som blev hans fall. Nu är 44 år av socialdemokratiskt styre över och statsminister, det blir mannen vi såg svettas i början av det här avsnittet, Centerpartiets Thorbjörn Fälldin. Men detta kommer att bli en kris för Fälldin. Problemet är nämligen det att i kärnkraftskritiken Fälldins regering ingår även Moderaterna och Folkpartiet. Och det är två partier som absolut inte vill stoppa kärnkraften. Centerledaren konstruerar för sig en katastrofbild av kärnkraften som han förmodligen också tror på. Fälldin försöker hitta en kompromiss samtidigt som svekanklagelserna haglar över honom från såväl media som hans väljare. Men hans försök är förgäves. Ja, vi ska direkt över till statsministerns presskonferens ikväll efter det att regeringskrisen blev ett faktum. Fälldin avgår och ny statsminister blir Folkpartiets Ola Ullsten. Kärnkraften verkar vara här för att stanna och dess förespråkare kan andas ut. I alla fall fram till den 28 mars 1979. Det ser ut att vara en mycket allvarlig olycka, sa en talesman för den amerikanska kärnkraftsinspektionen. För nu inträffar Harrisburg-olyckan. Och efter den är kärnkraften åter på allas läppar. Före Harrisburg då var det ju ytterst osannolikt att det som hände i Harrisburg skulle hända. Men sen så fort det hade hänt då rakade ju sannolikheten plötsligt upp till inte mindre än 100%. Vi måste ta reda på, för det första, vad hände? Vad var skälet? Och motiverar detta en förändrad riskbedömning som vi måste säga att vi inte kan ha kärnkraft i Sverige? Även Olof Palme och Socialdemokraterna börjar alltså tveka i frågan. Och den allt mer uppeldade debatten leder till att riksdagen enas om att utlysa en folkomröstning om kärnkraften. Ett år senare, 1980. Väljarna kan i omröstningen välja mellan tre olika linjer som alla slår fast att kärnkraften ska avvecklas och ersättas med förnyelsebar energi. Det finns alltså ingen möjlighet att rösta på att behålla kärnkraft. Snabbast avveckling och stopp för alla framtida utbyggnader vill linje 3 ha. Det här är Centerpartiet och Vänsterpartiets linje. Linje 1 och linje 2 är väldigt lika varandra. Största skillnaden är att Moderaterna driver den ena och Socialdemokraterna den andra. Båda vill att alla reaktorer i drift ska användas hela sin levnadstid. Men även att alla planerade kärnkraftverk ska byggas klart. Sen ska det vara slut. En långsam avveckling ger oss tid som behövs för att ta fram fungerande alternativa energikällor. Det är en avveckling med förnuft. När vallokalerna stänger en söndag i mars väntar svenska befolkningen med spänning på resultatet och det blir superjämnt. När alla röster är räknade skiljer det mindre än 1% mellan två av alternativen. Det är linje 2 som vinner före linje 3. Efter valresultatet är nu till sist flera år av politiska strider, folklig mobilisering och intensiv debatt över. Det är ordning på energipolitiken. Sverige har valt en väg framåt. Men hur ska det som folket röstat om bli verklighet? Hos allmänheten verkar saken inte vara glasklar. Jag vet inte, allting slocknade ut. Liksom. I och med att det blev folkomröstning så tog all luft slut. Jag vet, jag är faktiskt inte speciellt insatt i den frågan. Det är inte det du frågar mig. Alltså. Det är inte det. Sant. Röstade ni i folkomröstningen? Ja, det trodde jag gjorde. Jag kommer inte ihåg. Riksdagen har nu i alla fall tagit ett beslut. Kärnkraften ska använda sin livstid ut, som de tänker sig är år 2010. Samtidigt ska samhället ställa om till förnyelsebara energikällor som solkraft och torv. Men hur ska det gå till? Ja, det kan man ju undra. För på den fronten händer inte så mycket alls de kommande åren. Kanske för att vi faktiskt har ett överskott av el nu, tack vare kärnkraften. Den är kanske inte så himla dum ändå. Och visst är den säker. På afton, rapport tisdag den 29 april. Olyckan ägde rum i den lilla staden Tjernobyl, bara några mil från Republiken Ukrainas huvudstad Kiev med över 2 miljoner invånare. Det här är en betydligt allvarligare olycka än i Harrisburg. Och nu, 6 år efter folkomröstningen, väcks frågan om kärnkraften till liv igen. Inte minst när radioaktivt regn faller över sommarsverige. För vem hade kunnat tro att barnbarnen inte skulle våga komma till mormors radioaktiva sommarö? Och nu börjar politikerna ta tag i det som folket faktiskt hade röstat på. Avveckling
Den socialdemokratiska energiministern Birgitta Dahl tar ett beslut om att börja fasa ut kärnkraften. Första reaktorn ska stängas 1995. Det beslutet är alltså oåterkalleligt och ska icke bli föremål för en ny prövning. Oåterkalleligt kanske var en aning förhastad formulering. För alla är inte lika övertygade, inte ens hennes partikamrater. Många ser i alla fall i en övergångsfas fortfarande svensk billig kärnkraft som ett bättre alternativ än risken att bli oljeberoende. Samtidigt ger Tjernobylolyckan kärnkraftsmotståndare och miljövänner nytt bränsle. Vi ber att vaktmästarna ser till att det blir stillhet på läktaren. I slutet av 1980-talet är miljön helt i fokus. I valet 1988 tycker hela 46% att det är den viktigaste valfrågan. Och ett parti med ordet miljö i namnet kommer in i riksdagen. Men när vi kommer fram till 1990-talet flyttas fokus bort från miljön och mot ekonomin. Nu pratar alla om finanskrisen och hur den ska lösas. Det är alltså nu så att det är 500% marginalränta i Sverige och det är kaos. Den här ekonomiska krisen kommer att stå i politikens centrum i flera år. Och hur olika energikällor påverkar miljön är inget som prioriteras. När det är skralt i plånboken är oron över framtidens energiförsörjning helt enkelt inte lika närvarande. Det där partiet med ordet miljö i namnet, de åker ur riksdagen i valet 1991. När vi är framme vid 1995 så påbörjas inte avvecklingen av kärnkraften som det var sagt. Slutdatumet skjuts åter på framtiden. Ja, och år 2010, det år då kärnkraften skulle vara borta, hinner passera utan att avvecklingen sker. Folkomröstningens barn och barnbarn har vuxit upp. Men frågan om framtidens energi är långt ifrån löst. Idag har vi nya mål för när en omställning till förnybar elproduktion bör ske. Och energipolitiken fortsätter att vara ständigt aktuell i svensk politik. Om den kommer att få en blivande statsminister att svettas lika mycket som Fälldin, det återstår att se.